Oh god. Ah, nah, man. Coming on, man. That's the forest. I can't tell what that is. It's an unusual hat. Unusual hat. Yeah, Mottner. It's a port. It's unusual. Det är tjejerna som lagar till köttet alltså. Print screen. Print screen. Ja. Yeah. Alltså Alice är nästa största facket. Hon är så fast överallt. Men jag små på att lobba saker. Det ska visa. Så, vem vill dansa i leken med mig? Är ni fortfarande kvar i kyrkan? Jag kommer springa in. Jag springer in. Smoke. Vad fan? Vad fan? Här nere i kyrkan. Sikta mot den svarta killen. Detta är så fjolk då. Oh god. Hoppas du kommer igen. Jag tror att det är jävla det. Svarta mannen här lägger ner. Nu ska vi se. Jag stal dem redan, men va? Tack ändå. Okej. Okay. Jag var snabbare än dig. Jag var och lootade din backpack. How could you? Svann. Fan vad flöd, jag känner. Det fastnar, det fastnar. Åh gud. Men då behöver vi en nytt då. Och vad fan är det så ljus här inne för? Nej, det har samtidigt. Vad kan ni på väg nu då? Ja, där. Hoppas jag. Oh god. Ta bort din drag till toppen, vad fan. Ja, tack, tack. Beat on mud kick, ja. Ska ni ha lite burst? Vi är fan galna här. Hallå, var det inte någon som använder beat on? Var finns beat on mud, så? Där nere. Framför mig. Jag står på det. Du kommer inte ta mig! Okej, det är 5-6-7. Sluta! Jag tror det. Jag tar en kjell! Jag tar en kjell! Jag ser att det är det. Fan, jag ser ingenting för att bli något där. Det är inte så bra att jag inte ska finna det. Du är jävligt nära min. Vad begonar vi här? Vi flyttar oss kyrka. Vad säger du om att hitta den här nya sönden kanske?